Håll till Hudme. Gör nummer 10, Jonas Iversen. Hubbla med!
Come on, man.
finns inte kvar på bollen. Ja, de måste fatta det. Go.
Ja, vi är lugna.
Ja, ja, ja. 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 Ja, ja, Ben ja bin kaputt. Ja, vi har dragit in på batteriet och högvinsten går till nummer 45.
Och priserna hämtas i kiosken. Och alla som har slutsiffran från 5 dagar har också vunnit. Och priserna hämtas och sånt i kiosken. Var det SSM han? Ja, det var det. Jakob och Kalle var bror. Han lämnade sig där. Ja, det var det. Vad heter han? Har Jakob spelat? Nu, nej. Nej, det är gott. Det är så många här på bilen. Yeah.
Hey!
Jag har inte bara gjort fram det och sagt att det slutar i
Hey, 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 hey
palla per morire. Fatta così. Una. Non fa le loro, già che non fa la parte in Islava, è troppo da bene, non è meno mea. Give me. Elio, come on!
Hey!
Framfall till Ölmö gör nummer 9, Jörgen Linde, tror jag det var. Jonas, kom
Go!
Hey! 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 H
Come on!
Vad är det de får göra? Vad är det de får göra?
Jag menar ju City United. Det var ju jävla samma mot Yeah.